Här Signe, här. Åk inte för fort då! Yeah! Ja, kommer. Hjälp! Hjälpa dig bara. Ja, hjälpa. Stå i vägen. Okej. Nu ska vi hoppa, Signe. Är du med? Jag vill liksom inte hoppa. Nu hoppar vi. Nej, jag tänkte inte hoppa. Kolla. Kolla vad jag... Hej! Ska du filma det där? Ja, men ni åker ifrån mig så jag kan inte filma er. Ah! Schysst! Vad vet du vad som hände? Hon skulle åka emellan och så fastnade jag på rumpan så vi får bara... Ah! Ja. Jag måste åka med Signes fart, förstår ni? Gå så länge det går. Bra! Nästa också. Det var nära. Baby, baby, baby. Every time I try to walk out of the barn.